Övergår då till att debattera kulturutskottets betänkande nummer 12, allmänna kulturfrågor. Ordet går först till Christer Nylander, Liberalerna. Varsågod. Herr ålderspresident, vi har nu att diskutera ett ärende som ligger ganska nära det som utskottet precis diskuterade, så det är ju svårt att diskutera allmänna kulturfrågor utan att beröra också kulturskaparnas villkor, för det är till syvende och sist någonting som hänger väldigt nära ihop med varandra. Jag vill ändå hänga på den debatten som var tidigare, därför att ofta i den här kammaren så säger vi väldigt bra saker, men det behövs ju också handling. Det här med kulturskaparnas villkor och socialförsäkringssystem och mycket annat är ju någonting som har diskuterats under väldigt lång tid. Nu är det dags för handling. Och jag hoppas att kanske kan det vara så att den myndighet som har ansvar för att utvärdera kulturpolitiken, nämligen Myndigheten för kulturanalys, kan hjälpa till att få oss att se allvaret och brådskan i att nu också genomföra saker som vi har lovat under lång tid. Därför att det var ju på något sätt en signal som inte kan bli mycket skarpare än den som kom från kulturanalys när man i sin årsrapport sa att vi närmar oss inte de kulturpolitiska målen. Vi kanske till och med fjärmar oss dem på vissa ställen, men de medel som vi har till buds och de reformer som vi genomför innebär ju inte att vi närmar oss med hast de kulturpolitiska mål som finns. Framförallt är det det sociala arvet som är väldigt svårt att göra någonting åt. Det är ju att kulturvanor går i arv från föräldrar till barn är någonting som vi borde ägna mycket mer tid åt och mycket mer kreativitet kring för att hitta politik att möta. Det handlar naturligtvis om kulturskaparnas villkor. Det handlar om kulturens ställning i samhället. Hur skolan blir bättre och att fler lär sig mer i skolan. Att svenska språket är något som alla erövrar med bravur. Därför att språket är till stor del ett kulturarv som är omistligt och som är väldigt viktigt för vårt samhälle. Men också för den enskilda att ta sig an så mycket annat. Både i samhället och i kulturen i övrigt särskilt. Vi har en period just nu i livet, inte bara mitt liv utan allas liv och i samhällslivet, där rätt mycket förändras. Det är en digitalisering som ändrar villkoren för så väldigt mycket, inte minst på kulturområdet. Både skapandet och distributionen och konsumtionen av kultur förändras ju i grunden. Det skapas väldigt mycket nytt, man sköljs över väldigt mycket nytt och samtidigt så har det kanske aldrig varit lättare än nu att fly undan i sin egen bubbla och slippa ut intryck från andra som man inte tycker verkar så särskilt spännande eller som man inte är så intresserad av. Digitaliseringen sätter ju mycket av kulturpolitiken på ända och gör att vi måste tänka helt nytt. Och jag tror till exempel att vi måste bli mycket bättre på att tänka på hur den enskilde uppfattar sin situation. Därför att det handlar inte bara om att distribuera kultur från centralt håll utan det handlar om att väcka lusten att lära och möta det annorlunda. Globaliseringen som också den förändrar ju grunderna för kulturskapandet. Det går nu att skriva en skönlitterär bok tillsammans i realtid med en människa som bor på en helt annan del i världen och har läsare som sitter ytterligare en och i del av världen och i realtid också läser. Och så där fungerar på alla politik eller kulturområden just nu att globaliseringen ritar om världsbilden. Snabb förändring som är väldigt stimulerande och spännande för kulturskapandet men också innebär att kulturen blir viktigare därför att det är genom kulturen och mötet med kulturen som vi kan lära oss att hantera de stora förändringar som vi ställs inför, att förstå de nya människor som vi inte tidigare har träffat och att acceptera att människor är olika. Vi har också en regionaliseringstendens och en centraliseringstendens samtidigt i samhället som naturligtvis möter nya utmaningar för kulturen eller innebär nya utmaningar för kulturen och att där stärka kultursamverkansmodellen som handlar om att regionerna ska få ökad makt över kulturpolitiken är en viktig del i den kulturpolitik som vi ser framöver. När det gäller digitaliseringen så finns det i det här betänkandet en resonemang från ett parti om kanon. Jag tycker att det är en debatt som verkligen är värd att diskutera. I den värld där vi översköljs av kultur och intryck
så är det inte så dumt om det är någon som berättar för en, precis som en lärare gör i skolan, att detta är någonting som är särskilt bra, detta är något som är särskilt hög kvalitet, detta är någonting som du borde intressera dig för. Frågan är bara vem denna person ska vara. Jag gillar i grunden kanon, och det finns ju kanon i alla kulturområden och alla kultursfärer. Men det är kanske inte staten som ska bestämma exakt vad som är det viktiga, vad kanon ska innehålla. Men att helt förkasta kanon, det är också att lämna människor i sticket. Och framförallt lämnar man då dem i sticket som inte har en förälder eller en släkting som berättar vad som är spännande och intressant och vad man borde upptäcka och vad som är särskild kvalitet. Vill man bryta arv så måste man våga säga att vissa saker har högre kvalitet och är mer spännande än annat. Och då måste man också våga visa detta för människor, att det här är någonting du borde intressera dig för. Det borde ske i hela landet och på många olika sätt. Vi behöver också, som jag var inne på tidigare, en mångfald i finansieringen, därför att jag tror på mångfald i kulturlivet av flera skäl. Dels därför att yttrandefriheten och skapandefriheten måste finnas där, men också därför att vi inte idag vet vad som är spännande och viktigt för framtiden, och vi vet inte vad det är som för den enskilda individen gör att hon i mötet med kultur lär sig nytt och därmed också blir öppen för det nya i samhället. Med fokus på kvalitet. Herr ålderspresident, jag vill med detta öka bifall till reservation 1. Tack så mycket för det. Då går ordet för anförande till Annika Englund, Moderaterna. Varsågod. Herr ålderspresident, kultur är ett vittomfattande begrepp. Det omfattar också konst och design och utformande av kläder. Jag har haft väldigt förmån att få dela utskottet 4 år med herr ålderspresident. Jag vet hur noga han är med också former för klädsel i den här kammaren. Därför så ber jag lite ursäkt om mina skodon som jag inte hann byta. Men de är glatt gula, liksom svenska flaggan, stjärnorna i EU-flaggan. Och självklart har jag lagt mig vinn om att matcha herr ålderspresidents slips. Med det sagt till ordningen och ärendet i kulturutskottets betänkande nummer 12 med allmänna kulturfrågor, och det som sagt omfattar väldigt breda, allt ifrån kulturkanon och liknande som har också beskrivits av tidigare talare Christer Nylander, ordförande i utskottet. Jag väljer att koncentrera mig på ett område där vi också har reserverat oss ifrån Moderaternas sida, nämligen vad det gäller formning för styrning och finansiering, och vill också därmed yrka bifall till reservation 1 när jag ändå håller på. Precis som föregående talare sa, herr ålderspresident, så på ett sätt så går de här föregående betänkande och debatt i viss mån ihop med också det som kan komma att diskuteras framförallt under den här punkten. Nämligen former för styrning och finansiering. Och jag vill faktiskt koppla tillbaka till föregående debatt, framförallt med hänvisning till meningsutbytet mellan Christer Nylander och Jonas Andersson i Linköping, Liberalerna respektive Sverigedemokraterna. Därför att jag blir lite kall inombords när jag hörde den debatten, framförallt med den tyvärr väldigt knapphändiga förklaringen om de väldigt skarpa ordalagen, får jag väl ändå säga, i ord, inte i ton, som Sverigedemokraternas företrädare framför här. Jag ska säga det av egna erfarenheter. Kultur, herr ålderspresident, är ju en möjliggörare, som vi har berättat här om, att vi har en höger och vänster hjärnhalva av en orsak. Nu minns jag inte i talande stund vilken som är mer teknisk och mer kreativ. Men det vore ju förfärligt om dessa inte två möttes utan jobbade i parallella spår. Men gudskelov är människan beskaffad så att dessa samarbetar med varandra. Och när man möter människor av teknisk mer strategisk kvalitet som möter människor är mer kreativa, det vill säga när kulturen möter också den matematiskt-tekniskt sakkunnige, det är då det händer. Man kan gå till vilket universitet som helst
och prata med vilka institutioner som helst. Tro mig, jag är tjänstledig från Blekinge Tekniska Högskola. Och det är när vi skapar möten inom alla områden. Det vet ju vi som folkföreträdare också. När vi träffar människor från olika discipliner och vi får dem att träffas tillsammans, även om man är konstnär i ena änden och militär i andra änden. Det är då som kreativiteten sker. Och det är precis det här som är så otroligt viktigt. Och när vi också står här i talarstolen och hyllar detta, så hör vi samtidigt orden av dess motsats. Herr ålderspresident, konsten som och kulturen som maktmedel. Jag har halva min själ i Ungern. Min pappa kom till Sverige när han var 19 år efter andra världskriget som arbetskraftsinvandrare. Han hade också samma yrke då som statsministern, det vill säga han var svetsare, och utbildade sig sedan till ingenjör och skapade sig en framtid här i Sverige. Men jag hade ju en farbror också som blev kvar på andra sidan järnridån och vilken vi hade ett väldigt utbyte med. Och vad jag bland annat minns väldigt, väldigt tydligt, på den tiden pratade jag också ungerska, så var det de utsmugglade skivorna med dåtidens ungerska stand-up-komiker som drev med den kommunistiska regimen i Ungern och med Sovjetunionen. Det här var forbidden fruit. Och kulturen kan också vara ett maktmedel i fel händer. Därför är ordet armlängds avstånd, eller uttrycket, så otroligt viktigt. Därför att i min hembygd, herr ålderspresident, inte långt ifrån, alltså mellan Karlskrona och Rödeby där jag bor, så ligger en liten ort som heter Inglatorp, så bor Bengt Saltö, en helt fantastisk konstnär. Han är marinmålare, men på sitt sätt, han är också målar väldigt abstrakt. Och jag begriper ibland ingenting av vad han har. Förutom när jag får höra hans berättelser. Då står det väldigt skarpt hur han tänker och förmedlar sin konst. Och han har dessutom, herr ålderspresident, svur på att han inte ska ta emot en sekin av statligt bidrag under sitt konstnärskap. Han ska klara sig själv. Och vet ni vad? Det har han gjort. Även om hans konst inte är populär överallt, eller tillgänglig, eller kanske tycks om av alla, men han står på egna ben. Och han hittar ålderspresident också, både säljer sin konst, men också hittar finansiärer från andra håll. Och här måste vi ha en attitydförändring. Och det var väldigt, väldigt, med förlov sagt att jag överskrivit tiden, men jag blev lite upprörd över tidigare diskussion. Av att när utskottet besökte konstnärsnämnden för en månad sedan, drygt några veckor, så tog de där upp diskussioner om vikten av att också bredda finansieringen. Och också av att vi här i Sverige har ju tappat den här traditionen av mecenater som vi tidigare har haft i alla tider egentligen. Av att vi har ett mycket svagare system av privata finansiärer, som det egentligen betyder, vad vi har i många andra länder. Och varför det då? Ja, dels skatterättsligt, kanske dels så är det ju inte fördelaktigt. Vi har ju pratat här och tagit upp också om i betänkandetexterna av att man skulle kunna inrätta både fonder och stiftelser och skatteavdrag. Och det här måste vi titta på, tycker jag är viktigt. Så att man inte bara är hänvisad till konstnär, som konstnär till statliga och offentliga medel. Men det behövs också en attitydförändring. Därför att när jag har prövat den här idén och fört diskussionerna i olika sammanhang, herr ålderspresident, så möts jag lite grann av debatten av att ja, men det här, ska vi ha privata finansiärer eller mecenater, då blir ju konstnären beroende av såklart vad det är för attityder och hur man tycker ifrån den privata finansiären. Men snälla någon, vi har haft många utmanande musiker, konstnärer, litterära verk som har haft mecenater i ryggen som kanske inte alls har haft någon som har liksom påverkats, fått någon påverkan för konstnärskapet. Vi ska inte vara rädda för detta. Det måste vi också ha en attitydförändring, som jag ser det.
Herr ålderspresident, jag ber om ursäkt att jag drog över med en alldeles förfärlig massa procent. Men jag tycker det är väldigt viktigt att vi både tittar rent logiskt och taktiskt och matematiskt på kulturskaparnas ekonomiska villkor och möjligheten till privat finansiering. Men också att vi tittar på med hjärta och hjärna av vikten av att vi inte lägger fingrarna emellan som beslutsfattare vad det gäller politiken. Höger och vänster hjärnhalva med känslor. Det är det som är kultur. Tack så mycket. Jag vill erinra ledamoten om att Bengt Saltö faktiskt är representerad här i riksdagen på ledamotshuset. Tack så mycket. Då går ordet för anförande till Aron Emilsson i Sverigedemokraterna. Varsågoda. Tack, herr ålderspresident. Det händer ju att kulturutskottets frågor inte alltid dominerar den toppolitiska dagordningen, särskilt inte inför EU-val. Men idag dominerar de onekligen kammaren och också med en höjd i debatten, vilket är välkommet. Inledningsvis skulle jag vilja anföra att vi står bakom samtliga våra reservationer i det här betänkandet, men jag vill för tids vinning skulle yrka bifall till reservation 8. I betänkandet som nu är föremål för debatt så har utskottet behandlat ett drygt 20-tal yrkanden, allt ifrån kultursamverkansmodellen och digitalisering till kulturkanon och kultur på recept. Sammanfattningsvis behandlar vi i mångt och mycket kulturens tvärsektoriella roll och betydelse inom andra samhällsområden än de traditionellt kulturpolitiska. I någon mån gestaltar det därmed också Sverigedemokraternas syn på hur kulturen och kulturpolitiken ska kunna vara en del av hela livet, politiken och samhällsbygget och spela en mer framträdande roll i andra sektorer. Människan är en kulturell varelse. Och senast för några dagar sedan så satt jag tillsammans ner med ett antal regionpolitiker i en annan del av landet och diskuterade just hur vi därför kan knyta in och låta kulturell planering ta plats i allt ifrån äldreomsorgen till hälso- och sjukvården och stadsplaneringen. Det är dags att bredda och modernisera de kulturpolitiska målen utifrån den mänskliga naturen, estetisk hållbarhet och hemkänsla. Herr ålderspresident, jag minns när man under filusdagen i skolan stod där i den här klara vårluften, blev utrustad med en orienteringskarta, en kompass och en initial instruktion om riktning. Sedan var det bara att löpa och bilda sin uppfattning om omgivning och stämpelstationer. Genom karta, kompass och terräng bildar man sig sedan en uppfattning om landskapets karaktär, landmärken och platser att återkomma till. Man lärde helt enkelt känna sin omgivning och hembygd om man inte kände den sedan förr. Sverigedemokraterna vill i vår reservation i det här avseendet om kulturkanon ta orienteringen till om våra kulturmarkörer till skolbänken. Fördelarna med en provkarta över de kulturella uttryck som blivit till klassiska nationella landmärken inom litteraturen, musiken, lyriken, filmen, måleriet eller vad det nu kan tänkas vara är många och kan knappast överdrivas. Att lära känna sitt land och vad som tänkts, talats, målats, uttryckts och skapats i bilden av Sverige stärker sammanhållningen. Sammanhållningen mellan invandrare och svenskar, unga och deras far- och morföräldrar över generationsgränserna, men också mellan stad och land. I likhet med den danska modellen så bör en heltäckande kulturkanon också innehålla och innefatta det levande immateriella arv som i mångt och mycket kännetecknar vårt land av idag. Men som det också råder avstånd ifrån och okunskap om, särskilt i de parallellsamhällen som i många avseenden odlar egna kulturella koder, rättsuppfattningar och normer. Jag välkomnar också den positionsutflyttning och förtydligande som liberalen anförde här tidigare om att det här är en klok idé i grunden. För att vi behöver titta på den här frågan på ett betydligt mer konstruktivt sätt än vad som tidigare har gjorts. När utskottet besökte Danmark för några år sedan så kunde vi där notera att från att ha varit en kontroversiell idé så blev idén om en kulturkanon något som förenade faktiskt och idag förenar från i stort sett höger till vänster. När de allra flesta partier överens om behovet och betydelsen av en undervisningskanon i kulturella uttryck och markörer.
Och vem ska då bestämma över det här? Ja, det är mycket riktigt så att det ska inte vi politiker göra. Vi ska upprätthålla det här armlängdsavstånd även i den här frågan inom kulturpolitiken och låta ett råd avgöra den här frågan. Ungefär enligt den konstruktion man använde i Danmark för att skapa en stor kulturpolitisk och samhällspolitisk debatt om kulturens roll, syfte och existens. Där både medborgare, professionen, skolverk och politiker och många andra aktörer, civilsamhället, ingick. Herr ålderspresident, kultur inom vård och omsorg är ett fält där man på senare år har prövat samverkan. Vilket renderat initiativ som kultur på recept och liknande. I Region Skåne odlar man just nu för närvarande ett strategiskt samarbete mellan primärvården och kulturlivet. Forskning visar att kulturupplevelser och kulturell aktivitet kan bidra till att stimulera och rehabilitera personer som drabbats av demens eller Parkinsons eller de som efter utbrändhet stått utanför arbetsmarknaden väldigt länge. Forskning och förnuft bekräftar båda behov av lärkans drill och trastens glada sång. Liksom musikstycket eller litteraturen som präglat en och kan väcka glädje och framtidstro i den allra sjukaste själen. Samtidigt som kulturuttryck hjälper de som mest behöver det kan också kulturutövare då få fler ben att stå på. Modern vård med evidensbaserad forskning och kunskap ska ju ligga till grund för vård och omsorg. I vissa fall krävs renodlad vård och akuta insatser. I andra fall kan kulturen göra skillnad. Vi vill med vår reservation knuten till den här frågan att forskning i högre utsträckning omsätts i praktik och att regeringen utreder möjligheter för att kultur i vården kan implementeras och användas inom hälso- och sjukvården på bredare front. Herr ålderspresident, alla goda ting är tre. Och det för mig avslutningsvis till vår tredje reservation i föreliggande betänkande. Djupa rötter till den svenska kulturens lövverk ligger i vår historia och i den natur och det klimat där den formats. Genom geografisk och språklig närhet med våra nordiska grannländer och årtusenden av en sammanflätad historia och nära relationer har en skandinavisk och nordisk kulturkrets med få regionala motstycken globalt vuxit fram. Vår nordiska kulturgemenskap utgör också grunden för det nära politiska och ekonomiska samarbete vi idag ser på ett antal områden, däribland kultur, utbildning och forskning. Läser vi av de nordiska invånarnas attityd i undersökningar och tendenser i samhällsdebatten skulle jag samtidigt vilja påstå att det finns både möjligheter och behov att kraftigt förstärka vårt samarbete strategiskt inom och utanför ramen för EU som rent fysiskt och praktiskt i Stockholm som huvudstad. Island och Färöarna har inrättat varsitt Nordens hus. Likaså hus finns på Åland, Grönland men även Finland. Uppdrag och arbetsfält skulle kunna skilja sig åt här i Sverige samtidigt som samverkansytor kunde stimuleras. Särskilt inom fälten utbildning, forskning och studentutbyte finns stor potential. Tärningen är kastad. Tack, herr ålderspresident, och ber om ursäkt för den överskridna tiden. Tack så mycket. På Aron Emilssons anförande har replik begärts av Annika Engblom, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr ålderspresident. Först bra av Sverigedemokraterna att lyfta fram i sina reservationer dels kultur och hälsa, som ju var ett initiativ taget av under alliansregeringen bland annat och som har mycket av det att göra med den diskussionen vi hade innan om att kroppen är en helhet och kultur och skapande är en väsentlig, ska jag säga, om inte en dominerande del av den. Och när vi nu pratade bland annat om Bengt Saltö som jag gjorde tidigare nere i min hembygd, så är det någonting som han verkligen har ägnat sig åt och på ett väldigt, väldigt fantastiskt sätt byggt människor tillbaka ifrån social utanförskap, ifrån långvarig sjukdom exempelvis. Så han har till och med genom sitt skapande kunnat detektera när faktiskt människor inte mår bra och kunnat fånga dem i tid. Otroligt viktigt område. Likaså kulturkanon förstås. Där jag också vill understryka det som tidigare ordförande i tidigare inlägg, Christer Nylander, lyfte fram här om dock att även här ett armlängdsavstånd. Det är inte politiker som ska peka ut vad som är bra eller dålig eller läsvärd litteratur, utan det måste professionen lägga. Men
herr ålderspresident. Vad som framför allt fick mitt finger att leta sig till knappen för att trycka in mig för ordet, det var ett uttryck som jag hört två gånger här nu, både i tidigare inlägg från kollegan till Aron Emilsson och nu av Aron Emilsson själv. Vad i hela friden menar ni med estetisk hållbarhet? Tack. Aron Emilsson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, herr ålderspresident, och tack Annika Inblom för frågan och replikskiftet. Jag kan ju initialt då bara välkomna om det även är så att Moderaterna nu inser betydelsen och behovet av en kulturell kanon. Då skulle vi successivt kunna samla en majoritet i det här parlamentet, och det vore väldigt välkommet. Och precis som jag själv lyfte fram så är det just armlingsavstånd som bör råda i den frågan. Det bör vara ett väldigt brett sammansatt råd som tittar på innehållet där. Jag tycker inte politiken ska utebli, men det är inte heller politiken som ska avgöra, utan det är även medborgare, civilsamhälle och profession med fler. Vad gäller estetisk hållbarhet så är jag glad att den frågan ställs, för jag tycker det är en otroligt viktig fråga att lyfta i just hur kulturen kan och ska våga ta plats inom andra samhällsområden. Vad vi menar med det handlar just om att kulturen, vet vi, både baserat på forskning och hur vi mår i vår omgivning, har ju en roll att spela inom till exempel stadsplaneringen, inom samhällsbyggnaden. Det vill säga, det finns många studier som visar på att har vi upprättat både en väl etablerad medborgarförankring inför att detaljplaner, översiktsplaner etc. ska ta form i kombination med cultural planning eller kulturell planering som metod och modell för hur ny exploatering ska göras, där man både väver in så att säga platsens historiska identitet, lokala möjligen berättelser eller händelser vid platsen, harmonisering och harmoniering med omgivande bebyggelse etc. Ja, då skapas också miljöer där människor trivs och som man uppskattar. Så estetisk hållbarhet är ytterligare en dimension att titta på just hållbarhetsbegreppet. Det handlar inte bara om social hållbarhet, ekologisk hållbarhet, ekonomisk hållbarhet, utan även om kulturell och estetisk hållbarhet. Det skulle jag vilja se mer av i den svenska debatten. Tack. Tack för det. Och Annika Engblom, varsågod. Tack herr ålderspresident och tack Aron Emilsson för de klargörande. Då vet jag precis vad dels kulturkanon, vad Sverigedemokraterna avser med det. Och då kan jag ju låta hälsa att politikerna ska absolut utebli ifrån att peka ut vad som är läsbart eller inte. Det ska definitivt professionen göra. Då har vi olika uppfattning vad det gäller politikens involverande i vad som ska ingå i en kulturkanon eller inte. Två. Aha, herr ålderspresident. Vad bra. Då vet jag precis också vad Aron Emilsson och Sverigedemokraterna menar med en estetisk hållbarhet. Så det här är lite intressant. Därför att vi har haft en liten meningsutbyte via insändare, både Aron Emilsson och Jonas Andersson, jag och Anna Herrlitska som råkar vara civilingenjör i byggnadsteknik, vad det gäller precis just detta. Vi råkar båda bo i kulturarv. Jag i Karlskrona, Anna bor i Visby. Och det här är ju oerhört intressant vad det gäller estetisk hållbarhet. Därför att det Sverigedemokraterna säger nu att nuvarande byggnadsprocesser, bedömningar och breda, ska vi säga, förankringsprocesser vad det gäller utformanden av nybyggnationer i gamla kulturarv då underkänns. Och då skulle jag vilja veta i vilka avseenden i så fall det inte fungerar bra som det gör idag. För jag kan lyfta en väldigt intressant diskussion. För det är klart, vi har gamla byggnader från 1600-talet och Visby har betydligt mycket äldre byggnader också. Men mitt i detta kommer fantastiska byggnader och planeras bland annat kulturbyggnader som speglar vår tid. Och det är det som borde vara ett samhälle. Vi kan inte bara bygga romerska kolonner i evighet. Vi måste också göra avtryck 2019 i stadsbilden. Tack, herr ålderspresident. Tack. Och en avslutande replik till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, jag kan inte instämma mer. Det är helt naturligt att varje epok och varje tid lägger sitt lager av arkitektur och av avlagringar i samhällsmiljön överhuvudtaget. Men det jag tycker att det brister ofta, och det här är ju inte bara vi Sverigedemokraterna som har pekat på, utan det är ju även Sveriges Television, det är många rapporter, det är många undersökningar som pekar på att
Kanske inte. Jag skulle nog hävda att just världsarvstäderna, det är kanske de som i många avseenden besitter allra högst kulturmiljö eller antikvarisk kompetens. Det är för att man har just ett världsarv att förvalta, vårda och utveckla. Problemet är i den stora lejonparten av landets kommuner där man antingen helt saknar kulturmiljökompetens eller bebyggelseantikvarisk kompetens eller inte har råd att rekrytera ens vid större projekt eller större översiktsplaner eller liknande som tas fram. Och länsstyrelserna vittnar på vissa håll också om att man inte heller har resurserna att gå ut med den kompetensen, därför att det kanske resurserna är som svagast och länen är som störst. Det är också behoven som störst i många kommuner där vi har ett otroligt rikt kulturarv och kulturhistoriska bebyggelsemiljöer. Så jag skulle nog inte påstå att det är inom världsarvstäderna så ofta som vi ska underkänna hur man idag tar hänsyn till kulturmiljölag eller bygger enligt kulturell planering eller så, tar in, väver in det perspektivet. Där fungerar det i många avseenden bra. Utan det är många andra kommuner, och i de kommunerna så skulle jag vilja hävda att en faktor i definitionen eller sentensen estetisk hållbarhet som idag är bristfällig, det är just att man då helt saknar eller har alldeles för låg kunskap om kulturmiljöaspekterna inom vare sig det gäller plan- och bygglagen eller kulturmiljölagen eller väglagen eller järnvägslagen. Överhuvudtaget, kulturmiljökompetens är i många fall obefintlig eller på så låg nivå att kulturarv förvanskas, förstörs eller rivs ofta utan anledning och ibland också lagvidrigt för att man saknar rätt kompetens. Och där har vi ett problem i estetisk hållbarhet. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går ordet för anförande till Per Lodenius, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag vill också inleda med att jag står bakom samtliga Centerpartiets reservationer i detta betänkande, men väljer för tidsvinning att endast yrka bifall till reservation nummer 5. Herr ålderspresident, det engagemang som frodas i kulturliv och civilsamhälle och debatt är ett kitt som fogar samman samhället. I Centerpartiets vision så har alla, oavsett bostadsort, bakgrund, funktionsnedsättning eller livssituation, möjligheter att delta i ett kulturliv som då rymmer både professionellt buren kultur och amatörers skapande. Kultur stärker självförtroende och gör att fler får möjlighet att ta tillvara yttrandefriheten. Och det i sin tur, det stärker delaktigheten och demokratin i vårt samhälle. I kulturen och det fria samhällslivet så får vi möjlighet att förstå både oss själva och andra bättre. Sverige blir ju faktiskt också ett allt mer mångkulturellt land, och det skapar ju nya möjligheter. Och vi kan utveckla vår kreativitet genom möten med det oväntade, och vi kan också dela med oss till och lära oss av varandra. Med den digitala tekniken så har också mycket kultur och kunskap blivit tillgänglig för så många fler. Att sprida kultur och möjligheten till delaktighet är nu större än någonsin. Det digitala samhället har blivit en del av vår vardag, och det har blivit enklare att både producera och sprida det egna skapandet, liksom att det också har blivit enklare att ta del av en bred flora olika kulturella uttryck. Man är inte längre lika bunden vid plats, tid och rum som man kanske var för något decennium sedan. Och vi ser också hur breda kulturformer som till exempel dataspel utvecklas och ger utrymme för flera olika uttryck. För där finns ju musiken och bildsättningen, manuskrivandet och animationen. Och sen så har vi också då musiken som produceras i Sverige och sprids och uppskattas över stora delar av världen. Ja, med de möjligheter som digitaliseringen ger så får fler möjlighet att finna ett uttryck som passar just dem. Och det här det skapar också företag, jobb och exportinkomster. Med kreativitet så växer vi helt enkelt som individer, men också som samhälle. Och den digitala tekniken ger också möjligheter att se föreställningar, till exempel hemma i bygdegården, som görs på en helt annan kontinent. Så möjligheten att både ta del av kultur och själv skapa genom digital teknik, den måste vi ta tillvara. Och vi har ju till exempel redan en framgångsrik svensk bransch för dataspel och apputveckling, en kreativt entreprenörskap som engagerar många. Och samtidigt så vet vi heller inte idag vilka nya kulturella yttringar som kommer att uppstå när tekniken fortsätter att utvecklas.
Och det krävs därför ett öppet förhållningssätt från det offentliga håll så att även ungas aktivitet på internet och i det digitala skapandet kan få ett stöd. Herr ålderspresident, kulturen har sitt egen värde. Det får vi aldrig glömma eller förminska. Men kulturen bidrar ju också till så mycket mer. Inte minst då som jag har visat på här, kreativitet. För Sverige har framgångsrika, kreativa och kulturella näringar och det finns en stor tillväxtpotential. Och vi vet också att människor vill bo och verka på en plats som är intressant och kreativ. Kultur med både spets och bredd blir då en betydelsefull lokaliseringsfaktor. Och här måste nu Sverige lägga sig i framkant för att klara internationell konkurrens. Men det är då också viktigt att alla får tillgång till ett brett kulturutbud i hela landet. Det handlar om att skapa förutsättningar för ett nytänkande och speciellt kulturliv som också låter tala om sig internationellt. Och då måste vi komma ihåg att Sverige är unikt i alla sina delar. Och för att lyfta kulturlivet i hela landet så spelar självklart en stärkt och utvecklad kultursamverkansmodell en stor roll. Och här vill vi också från Centerpartiets sida ge regionerna en tydligare roll i arbetet med att ta fram en nationell kulturplan. Ytterligare ett sätt att skapa såväl nationellt som internationellt intresse för vårt kulturliv, det är att inrätta ett system för ett nationellt kulturhuvudstadsår. Idén är att en svensk stad, eller ska vi kanske säga en kommun, vartannat år får statusen som nationell kulturhuvudstad. Då kan även mindre städer få uppmärksamhet och chans att visa upp och särskilt utveckla sitt kulturliv. De nationella institutionerna och myndigheterna får också i uppdrag då att uppmärksamma detta. I utskottets svar på vår motion om nationellt kulturhuvudstadsår så ställer man det mot långsiktiga satsningar på kultur. Jag tycker att det är olyckligt och missvisande. Istället så borde man ställa sig bakom förslaget som skulle innebära långsiktiga mål och modeller och ge en arena för hur vi både kan sprida och stärka kulturen i hela landet. För herr ålderspresident, att införa ett nationellt kulturhuvudstadsår, det skulle ge kulturen i vårt land ett viktigt och nyttigt lyft. Ett lyft för kulturen i hela landet. Tack. Tack så mycket. Då går ordet för anförande till Hans Hoff, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Kulturen har alltid i alla samhällen i alla tider haft en enorm betydelse för samhällets utveckling. I den samtid vi lever idag och formar vår gemensamma framtid har kulturen i dess vidaste bemärkelse kanske större betydelse än på länge. Självklart har kulturen ett egenvärde. Tänk er en värld utan musik. Tänk er en värld utan konst. Vilken steril och fattig livsmiljö vi då skulle ha. Jag har ingen vetenskaplig grund att stå på när jag säger att hos många människor idag finns en längtan efter samhörighet, efter samvaro, att skapa tillsammans, att delta i upplevelser. Allt fler upplever idag ensamhet. Då tänker man kanske i första hand på äldre människor på ett boende. Ensamheten i dagens samhälle lyfts fram allt mer som ett folkhälsoproblem. Då det långt ifrån bara är äldre människor på ett boende som upplever ensamhet. Självklart är inte ett rikt kulturutbud den enda lösningen på detta. Men jag är övertygad om att ett rikt utbud med möjligheter att delta i kulturlivet är en viktig pusselbit till ett samhälle där man känner samhörighet och utvecklas tillsammans. Herr ålderspresident, digitaliseringen öppnar på kulturens område som på så många andra områden nya möjligheter. Målet för den svenska digitaliseringspolitiken är att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. För att nämna ett exempel på möjligheterna så har man i Falkenbergs kulturskola som nu från i höst kommer att vara avgiftsfri en digitaliseringsstrategi som innebär att eleverna kommer att kunna ta del av lektionerna på sina bostadsorter. För eleverna på den halländska landsbygden betyder det mycket vad det gäller tillgängligheten till kulturskolans utbud.
Det öppnar också möjligheterna för eleverna på Falkenbergs kulturskola kan få undervisning av framstående lärare på musikhögskolorna. I Halland pågår dessutom nu ett arbete för att använda helt ny teknik som innebär att musiker kan spelas tillsammans oavsett var de befinner sig. Det handlar om att kunna skapa i realtid där några deltar i Kroksreds bygdegård och spelar tillsammans med till exempel Kungliga Filharmonikerna. Tillsammans kan de skapa musik på samma sätt som om de fanns i samma lokal. Endast begränsningarna i vår fantasi på vad som är möjligt sätter gränser. Riksrevisionen har granskat regeringens styrning av kulturområdets institutioner. Riksrevisionen konstaterar att kulturområdet är ett politikområde som karakteriseras av ett starkt oberoende. Svensk kulturpolitik handlar om att skapa så goda förutsättningar för konstnärligt skapande som möjligt, medan frågor om konstens innehåll och kvalitet överlämnas till professionen. Riksrevisionen konstaterar att principen om armlängds avstånd, som är utgångspunkten för den svenska kulturpolitiken, fungerar. De konstaterar vidare att regeringen har möjligheter att styra området, men att det skulle skapa problem kring kulturområdets oberoende och skada principen om armlängds avstånd. Just armlängds avstånd är en bärande och väldigt viktig princip för kulturpolitiken, och den står vi till 100% bakom. Kultursamverkansmodellen är en central och viktig del av svensk kulturpolitik som behöver ha rätt förutsättningar för att kunna verka i sin fulla potential. Eftersom modellen varit i kraft ett antal år så har såväl Statskontoret som Myndigheten för kulturanalys gjort översyner av hur modellen fungerar. Såväl Statskontoret som Myndigheten för kulturanalys har konstaterat ett antal områden som behöver utvecklas. Sverige har idag ett omfattande internationellt arbete för att öka det internationella samarbetet. Samtliga myndigheter på kulturområdet har i sina instruktioner till uppgift att integrera ett internationellt perspektiv i sina verksamheter. Herr ålderspresident! Sverigedemokraterna vill att vi ska inspireras av dansk kulturpolitik och föreslår riksdagen att vi i Sverige ska införa en kulturkanon enligt dansk modell. Syftet ska vara att fastställa medvetenheten om vad svenskhet är. Detta för att tydliggöra vad som är viktigt för svenskarna i det svenska samhället, som det uttrycks i motionen. Vi ser nu resultatet i dess förlängning i Danmark. Dansk Folkepartis inflytande i den danska regeringen har inneburit att 400 journalister anställda i public service-företaget har sagts upp. Minst 48% av musiken som ska spelas ska vara dansk musik. Det ska vidare genomgående i public service-sändningar vara tydligt att det danska samhället vilar på kristendomen. En sådan utveckling av politisk styrning för att uppnå egna politiska syften tar vi kraftigt avstånd ifrån. Herr ålderspresident, mot bakgrund av det till riksdagen anförda yrkar jag bifall till utskottets betänkande och avslag på reservationerna. Tack. På Hans Hoffs anförande har replik begärts av Aron Emilsson, Sverigedemokraterna, och av Christer Nylander, Liberalerna. Ordet för replik går till Aron Emilsson. Varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Hans Hoff blandar ju äpplen och päron här i någon mån när man börjar, för det första börjar änden av kulturkanon och landar i journalisters vardag vid public servicebolagen. Men för att ta grundfrågan här som gällde just kulturkanon, så är det ju mycket riktigt så som vi beskriver det i motionen, men också väldigt tydligt i reservationen i betänkandet här, att vi behöver ju, vilket egentligen både jag själv tidigare påpekade, men jag tycker också Christer Nylander berörd, att det är ingen, jag förstår faktiskt inte Socialdemokraternas kritik mot att elever vid grundskolan får en provkarta, liksom man idag har ett särskilt uppdrag inom svenskan att lära sig svenska klassiker, som Hans Hoff egen partikollega tidigare refererade från i Värmland och så vidare, att man i skolor, både lokalt där de här kulturpersonligheterna varit profilerade, men också nationellt, lär sig om kulturhistoriska pärlor inom musiken, lyriken,
konsten, filmen, vad den kan vara. På vilket sätt skulle det vara till negativ gagn för elever? Att bredda sin kunskapsbas och att bredda sin kompetens både i det egna landets kulturhistoria man nu befinner sig elever i, oavsett om man invandrar hit eller född och uppvuxen här, begränsar ju inte, utan snarare tvärtom, kanske stärker nyfikenheten att lära sig andra kulturer och stärker också viljan och incitamenten att överhuvudtaget intressera sig för kultur och kultursfärer runt om i världen. Det är också så att inom ramen för den danska kulturkanonen och nu Danmarks kanon, som är ett vidare steg i den intentionen, så är ju även Socialdemokraterna har ju visat sig positiva till kulturkanon och ställer idag upp på det här i Danmark. Hans Hoff, egna partikollegor som man samarbetar med inom Nordiska rådet och andra organ, tycker ju att det här är en idé som faktiskt fallit väl ut, att man får en ökad förståelse för det egna landets identitet. Och särskilt idag när parallella strukturer växer fram så blir sammanhållningen desto viktigare, som Hans Hoff själv var inne på. Tack. Då går det till Hans Hoff. Varsågod. Ålderspresident, nu är vi i Sveriges riksdag och jag utgår från våra förhållanden. Det är syftet som beskrivs väldigt väl i Sverigedemokraternas motion för att införa denna kanon. Det är ju själva syftet i sig. Och det säger Sverigedemokraterna att syftet med kulturkanon ska vara att tydliggöra vad som är viktigt för svenskarna i det svenska samhället. Vilka är svenskarna enligt Sverigedemokraterna? Vilka krav ska man uppfylla för att vara svensk? Är det genetiska krav? Handlar det om hur länge man har bott i Sverige? Handlar det om medlemskap eller medborgarskap? Eller vad är liksom kraven för att vara svensk? För det är ju det man vill liksom, det är ju själva syftet med att införa den här kanonen, att tydliggöra detta i det svenska samhället. Tack så mycket. Och då är det Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, syftet handlar just om det, att vi ska se att vi är en del. Vi är inte bara individer, vi är inte bara öar i hav, vi är också en del av en kollektiv identitet. Och det är också tydligt, om Hans Hoff läser Sverigedemokraternas principprogram och våra grundläggande utgångspunkter, så är det tydligt att vi står för en öppen svenskhet. Det vill säga, har man kommit hit, har man anammat vad som ställs för krav på att du ska förstå lagar, regler, samhällsorientering, både juridiska och kulturella element, även om du själv inte väljer att adoptera dem och anpassa sig till dem till fullo, så är det ju vad man själv då till slut uppfattar sig som. Uppfattar jag mig som svensk, uppfattar omgivning som svensk. Det där har snarare sitt hem i känslan, tror jag, än att kunna peka ut så att säga, instrumentella drag av det och då är du svensk eller då är du icke-svensk. Men grundfrågan handlar ju om, vill man på allvar stärka samhörighet, sammanhållning, gemenskap, vilket Hans Hoff själv var inne på i sitt anförande, att vi behöver samhörighet, vi behöver gemenskap. Och då är min fråga fortsatt denna. På vilket sätt skulle införandet av en kulturkanon splittra samhället mer, öka polariseringen ytterligare, minska elevers kunskapsbas i kultur, kulturhistoria, samhällskunskap? Det här handlar ju någonstans om att det här är ju en möjlighet som snarare stärker dem som nyligen också invandrat till Sverige och vill bli svenskar, vill komma in som barn i det svenska samhället. Om man får en grundläggande förståelse i svensk kulturhistoria efter en sån eminent redogörelse som Lars Mejer Larsson tidigare hade här från Socialdemokraterna i talarstolen, så blir man ju rikare på kulturell kompetens. Jag förstår inte hur det skulle kunna vara begränsande och att det är det i Socialdemokraternas värld. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Hans Hoff, Socialdemokraterna. Talman, jag tror definitivt på ett samhälle med samhörighet, gemenskap, solidaritet, jämlikhet. Och det är också det som jag reagerar mot, som vi reagerar mot i den motion som är skriven med syftet för att man ska införa. För man vill definiera svenskheten, man vill definiera de som är svenska. Svenskarna. Svenskheten, det är det som är själva syftet för att införa den här kanonen som ni då beskriver på detta sättet. Och det är ett sätt att arbeta som ni då säger med framgång har gjorts i Danmark. Och det har man gjort i Danmark. Och där har man liksom skärt ner på antalet journalister på public service, gett direkta direktiv på vad de ska sända. Det ska vara dansk musik, det ska vara dansk kristendom till en viss del för att stärka just själva danskheten. Den typen av politisk inriktning fjärmar vi oss emot. Och jag kan säga det att
Jag är självklart demokrat. Jag tycker att alla politiska partier har rätt att driva sina frågor. Men jag är också väldigt, väldigt tacksam för att vi har politiska hjältar i form av Centerpartiet och Liberalerna som inte gick med på att ha Sverigedemokraterna som stödparti. För då hade säkerligen detta blivit verklighet. Tack så mycket. Och då går ordet till Christer Nylander för nästa replikskifte. Fru talman, det här begreppet kanon väcker ju känslor som jag tycker är väldigt, väldigt överdrivna. Och då menar jag inte framförallt hos Hans Hoff, utan jag menar generellt. Jag har som idé att jag ska försöka följa kritikerlistorna kring svensk litteratur och alltid ha läst någon av de böckerna som finns på topp 10 i olika kritikerlistor. För mig är det där en kanon, en rättesnöre, någonting att mäta sig mot. Och för mig är kanon just detta, att den enskilda individen har någon vägledning i kulturen om vad som är särskilt viktigt. För mig är kanon ett sätt för individen att befria sig själv och bilda sig själv och skapa sig någonting nytt. Och jag vill ändå förklara för Hans Hoff, eller förtydliga för kammaren, att när jag pratar om kanon så är det inte för att definiera danskhet eller svenskhet eller någonting annat, utan det är för att hjälpa människor i deras egen bildningsresa. Det finns en läroplan i svensk skola som berättar ungefär vilka konstverk som är rimliga att känna till, vilka litteratur som är rimliga att känna till. Det finns läroböcker och antologier kring litteratur som visar upp vilken svensk litteratur som är särskilt intressant att läsa. Det tycker jag är bra. Min anledning att jag i mitt anförande nämnde kanon, det var just detta att jag tycker det är centralt att avdramatisera denna term. Därför att den får inte kidnappas av de som vill använda kanon till att stänga ute. Den ska användas av de som vill att människor ska växa som individ genom bildning. Tack. Tack så mycket. Hans Hoff, Socialdemokraterna. Talman, jag tackar för Christers förtydligande. Tack så mycket. Och då går ordet till Christer Nylander. Varsågod. Fru talman, då tackar jag för tacket. Tack så mycket, och då tror jag att den replikskiftet var avslutad. Och då går nästa anförande till Roland Utebult, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag måste säga att jag har blivit oerhört inspirerad när jag har lyssnat här. Vi har fått med oss mycket här idag. Vi har fått en underbar värmländsk prosa här. Vi har fått en debatt om yttrandefriheten som jag tycker är väldigt vital och som är viktig här. Som väcktes av vår ordförande i kulturutskottet, Christer Nylander. Vi har till och med hört uttrycket dansk kristendom, vilket gjorde mig väldigt nyfiken. Det har jag faktiskt aldrig hört förut. Men så det har varit väldigt, väldigt intressant och väldigt spännande att få vara med i den här debatten. Jag njuter av att vara en del av kulturutskottet, verkligen. Jag tänkte också på en av mina upplevelser när jag gick musikhögskolan i Göteborg. Då kom en dag en man som heter Rune Lindström med sin musik som var elektronisk musik med sinusvågor och allt vad det innebar av ljud. Som man ju kan tycka är oljud. Men jag tyckte redan då att det var väldigt spännande med Rune Lindström. Och han var speciell och han gjorde väldigt speciell musik. Men det vidgade mina vyer vad konst och vad musik kan vara. Och det riktigt roliga var ju att Musikverket nu har tagit del av hans musik efter alla dessa år. Det var ju faktiskt väldigt länge sedan som jag gick musikhögskolan, det var ju 70-talet. Och Musikverket nu anammar Rune Lindströms musik. Det är spännande med kultur. Och apropå den här debatten om yttrandefrihet så har jag en favorit som heter Stig Johansson som... Alltså det är han med alla dessa dagar som kommer och går, inte visste jag att det var livet. Och läs gärna hans olika uttryck som han har, ordspråk, det är helt fantastiska. Ett av dem är så här:
Enda sättet att undvika kulturkrockar är att enkelrikta stora delar av befolkningen. En annan sak som jag tyckte var intressant var det här som togs upp om mecenater. Och det tycker jag är jättespännande. Det var Annika Lindblom som tog upp, tog upp det här med mecenater. Och det tycker jag låter väldigt intressant att kunna återinföra eller få fart i just det där, att det finns personer som stöttar vissa konstnärer på ett särskilt sätt då. Och det jag tänkte direkt på, det var Nadjasta von Meck som var mecenat åt Piotr Ilyich Tchaikovsky, som gjorde det möjligt för honom att skriva dessa fantastiska stycken som, ni vet, första pianokonserten och allt detta. Jag tycker det har varit väldigt dynamisk debatt här idag som har rört sig på flera olika områden. Jag arbetade 10 år i en organisation som heter Göteborgs räddningsmission. Och det är ett arbete bland hemlösa i Göteborg. Bland de som Moder Teresa brukar kalla de fattigaste av de fattiga. De hade ju förlorat allting. De hade absolut ingenting, många av dem. Men det jag upptäckte när jag var där var, för jag var där under 10 års tid, att det fanns ju naturligtvis och helt naturligt gåvor och kulturella yttringar hos de här människorna lika väl som hos vem som helst. Det var någon som var särskilt musikalisk, det var någon som var ett författarämne och någon gjorde bra konst och så vidare. Och det som bara var så tragiskt var att man hade inte fått riktigt möjligheten, så att säga, att ta del av kulturen. Eller deras barn, som vi också arbetade med, fick inte del av kulturen på det sätt som många andra får i samhället. Jag tänker att det är väldigt många barn och unga som då utesluts, kan man säga, på grund av sociala och ekonomiska orsaker. Att man växer upp i familjer där man kanske inte öppnar det här kuvertet ens från kulturskolan. Eller om man öppnar det, att föräldrarna inte visar sina barn därför att man vet att man har inte råd, helt enkelt, att förverkliga det där för barnen. Och det är djupt tragiskt. Och då, nu görs ju en del insatser. El Sistema till exempel, som går ut, den här musikskolan som går ut i förorterna där det behoven är som allra störst då. Och får barnen att pröva olika instrument och utveckla sina förmågor då. Det finns, jag vet, i Bergsjön i Göteborg, där har Svenska kyrkan ett arbete med att finna musikaliska talanger. Det är bara en musikverksamhet där. Det finns naturligtvis runt i våra kulturskolor fantastiska lärare. Och det finns föräldrar som kör sina barn till ballett och annat som gör att barnen kan utvecklas. Jag har flera gånger här lyft frågan om fritidspengen, som jag tycker är en viktig idé om att de här barnen skulle kunna få en möjlighet. 3 000 kronor om man går i årskurs 4-9. Familjer med mycket svag ekonomi kan få hjälp med medlemsavgift till en idrottsförening eller utrustning eller terminsavgift till kulturskolan. Och jag väntar nu in övriga partier på vänstersidan att ansluta sig till detta med fritidspengen. Den är väldigt välriktad, den här. Det handlar om familjer med försörjningsstöd. Och jag kan väl få citera till slut hos Stig Johansson igen då, med riktning till vänstersidan. Att det är främst när ens begrepp ställs på huvudet som man ser världen från en annan vinkel. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Ann-Britt Åsebol, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman. Kulturen i Dalarna lyfter Sverige och kulturen i världen lyfter Dalarna. Så lyder visionen i Region Dalarnas kulturplan för den här mandatperioden. Dalarna är ju ett av Sveriges största och populäraste turistlän. Och länets kultur och traditioner får ibland vara sinnebilden för det svenska kulturarvet. Regionen ska fortsätta att vårda och utveckla den här ställningen. Kultur och traditioner är i ständig förändring. Och genom globaliseringen så påverkas vi allt mer av vår omvärld, vilket också är särskilt tydligt inom kulturen. Den gränsöverskridande kulturen berikar såväl individen som samhället. Fru talman, staten ska garantera en långsiktighet för regionerna att inte lägga sig i enskilda verksamheter som ska få statligt stöd. Vad som är bäst för de olika regionerna ska beslutas på just regional nivå, för det är där kunskapen och ambitionsnivån finns. Dalarna är en region som står för mångfald och tolerans. Där kultur och bildning växer, växer demokratin. Detta för att utveckla individens självkänsla, uttrycksförmåga, fantasi och kreativitet i samarbete och i dialog med Dalarnas kommuner och civilsamhälle. Den kulturella inriktningen och utvecklingen står stadigt på regional och lokal grund. Och det är så det ska vara. Den kultur som finns i Dalarna ska det beslutas om i Dalarna. Vi har en mångfald i konst, musik och litteratur som är vida känd också utanför Dalarnas gränser. Carl Larsson, Andersson, Hugo Alfvén, Erik Axel Karlfeldt är några av våra historiska förebilder och berömdheter. Dessa har varit inspiration till det som idag är kännetecknande för Dalarnas kultur. Folkmusiken i olika former, Avesta Art och nyutveckling i film i Dalarna. Några av de kulturinstitutioner som inspirerar morgondagens kulturutövare. Kultursamverkansmodellen var en reform som Alliansen drev igenom för att skapa goda möjligheter för ett rikt kulturliv med både bredd och djup som bejakar regionala prioriteringar och variationer vad gäller kulturlivet. Arbetssättet ger förutsättningar för ett ökat regionalt inflytande genom att regionen kan besluta om hur vissa medel ska fördelas. Och målet med kultursamverkansmodellen är att föra kulturen närmare medborgarna och ett nära samarbete med länets kommuner, organisationer och föreningar i det regionala kultur- och bildningsarbetet. Modellen behöver dock nu efter 10 år tydliggöras. Vi behöver förbättra kontaktytorna för kulturinstitutioner och fristående kulturutövare. Och det statliga stödet måste präglas av långsiktighet. Låt statens klåfingrighet vad det gäller riktade bidrag hållas borta. Vi moderater vill se till att hela landets kultur ska ges förutsättningar och att regionerna själva ska få bestämma och utveckla sin egen identitet. I regeringens kulturbudget så riktas bidrag till statliga museer för att dessa ska ha gratis entré. Detta gynnar tyvärr inte de flesta av landets befolkning som har långa avstånd till dessa museer och där de flesta museerna ligger i Stockholm. Så landsbygden i Dalarna får betala för storstadens museibesök. Fru talman, de nationella kulturpolitiska målen som beslutades av riksdagen 2009 är grunden för dagens kulturpolitik. De är vägledande för vår regionala kulturpolitik och så här står det. Kulturen ska vara en dynamisk, utmanande och obunden kraft med yttrandefriheten som grund. Alla ska ha möjlighet att delta i kulturlivet. Kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet ska prägla samhällets utveckling. För att detta ska bli möjlighet, fru talman, så måste de regionala aktörerna få utforma sin egen verksamhet.
Tack så mycket. Och det finns inga ytterligare talare anmälda. Är debatten med anledning av kulturutskottets betänkande 12 allmänna kulturfrågor.